starka Sverige, och Sverige starka så. Och så starka Sverige, och Sverige starka så. Ja, det känns ju alltid bra att ligga först. Så inte behöva jaga, utan bara hålla undan och göra vårt bästa. Hur ska ni göra då imorgon? Fortsätta på samma spår och fortsätta jobba som ett lag. Oj, ja, det gick väldigt bra. Vi hade väldigt bra kommunikation i laget och visade en bra teamkänsla. Vad var ni hittade idag som gjorde att ni kunde slå så högt? Vi hittade marginalerna både inåt och utåt. Och sen spelade vi bara helt enkelt bra bowling, så det gick väldigt bra. Alla vi som älskar Sverige, alla vi som älskar Sverige.